Nu är det alltså premiär strax. Nu ska jag få träffa. Yes! Helsingborg. Det roligaste jag vet, men... fan är mig alltså. Tåg. Arbetarklassens sätt att resa. Fan, det är så jävla gott att man äntligen ska få komma till avslut med den här jävla resan. Man kanske borde ta och dra några GT och kanske någon Löwenbräu. Det sägs att det finns en bra vad heter det? Grogblandare här på knutpunkten i Helsingborg. Äntligen. Vilket jävla håll ska jag gå? Ja, jag återkommer. 2 timmar kvar. Så jävla gött. Jag hittade till ett vattenhål i Helsingborg. 3 öl senare. Hur det än går så är jag ändå glad. Det är jag. Fan i mig. Jag går ur detta med flaggan i topp. Jag går till botten med det i huvudsak. I kulturens namn, Lillhånga, here I come.